Om du bara ursäktar så ska jag... Rör du sig på muggen? Nu alla barn, nu är det dags att slänga ut föräldrarna. Nu är det föräldrafritt som gäller. Fullt ös med Markolio i TV4s barnprogram. En massa bus, upptåg, matlagning, flörtskola och Dr. Mugg. Dr. Mugg! Och just, jag måste gå banja. Var med du också varje lördag 10:08.